Men bland dina motiv så är det också väldigt mycket nakna kvinnokroppar. Varför är det så? Ja, det är för att jag tycker att kvinnokroppen är väldigt vacker och behaglig att måla. Så följsamma linjer. Och sen är det också att kvinnorna jag avbildar, jag får ofta frågan varför så mycket naket och varför är de så stereotypa? Och det är för att jag tycker att i konstens värld så är det lite mot, alltså det är en annan syn på just nakna kvinnokroppar där, hur de ska se ut än om man tänker i modellernas värld. De här zornkvinnorna är oftast lite fylligare och det känns helt accepterat. Medan jag står för den andra delen, det kanske också är någonting jag själv känner igen mig i mer. Som alla konstnärer, de hämtar ju från sig själv. Och det är friheten att välja hur vi vill se ut, om vi vill vara nakna, påklädda. Vi ska alltid bli respekterade som människor. Och är det någon som inte respekterar dig eller mig så är det problemet ligger hos dem, inte hos den som är naken eller avklädd. Så det är därför.